Jag brukar göra så att jag... nu är vi några fler. Jag brukar göra så att jag inte berättar för de andra vad jag tänker spela. För det spelar liksom ingen roll. De fattar redan vad jag snackar om, så det är inte. Mackan är vår gitarrist, han försöker ta reda på vilken ton han spelar. Det tycker jag är överkurs att prata om sånt. På efterfesten. Thank you.
Tusen tack.